I ett land långt borta har kungaskatten blivit stulen. Jag tycker det är förfärligt. Ja, den som skär från kungen, han är inte klok den. Hörru snopsis, varför skatt alla pratar om? Kungaskatten blev stulen igår, prins Erik. Men nu måste vi hitta den igen. Den är nog långt borta nu. Och som väntat är kungen orolig. Den som hittar min skatt kommer belönas med 10 000 guldmynt. Sa han 10 000 guldmynt? 10 000, det var inte dåligt. Det var snålt av dig. Misstänkta tjuvar. Ja, jag vet vem som tog skatten, jag vet det. Vem tog den? Ja, det kan inte säga, men han var cirka 1,40 lång. Han hade krulligt hår och stor näsa och konstig mun. Det var inte jag som tog skatten. Det var inte jag heller. Det var jag som tog skatten, prins Erik, men kungen tror att det var du som tog den. Din förrädare! Du, Erik, det går rykten om att det var du som tog kungens skatten, men det hoppas jag verkligen inte att det var. Du vet att det inte var jag. Kommer prinsessan att få sin prins? Snälla far, släpp honom, det var inte han! Jag är ledsen, men alla bevis pekar mot Erik. Nej! Erik! Hur kommer det hela att sluta? Se kungaskatten nu på bio. Tack för idag.